Nu går vi till trafikutskottets betänkande 18, förlängd giltighetstid för yrkeskompetensbevis. Och första talare här är Maria Stockhaus, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vet inte om ni kommer ihåg de första veckorna av den här krisen som vi befinner oss i. Då började människor i panik att bunkra toalettpapper. Rädslan för att varor skulle ta slut var stor och det gällde inte bara toalettpapper. Jag får erkänna att några rullar extra men även burkar av ravioli och krossade tomater hamnade i min kasse när jag var ute och handlade de där första veckorna. Rädslan handlade i grunden om att transporter av varor inte skulle fungera. Den rädslan har hittills visat sig vara obefogad. Det är viktigt att våra transporter fortsätter att fungera och då måste det bland annat finnas förare som kan köra lastbilar med gods, bland annat toalettpapper, till våra butiker. Fru talman, för att säkerställa att det finns förare som kan transportera gods är det bra att regeringen nu, efter påtryckningar från såväl oppositionen som från åkerinäringen, har anammat behovet av att yrkeskompetensbevisutbildningarna behöver skjutas upp och därför förlänger giltighetstiden på befintliga yrkeskompetensbevis. Utbildningar som måste genomföras för att kunna förlänga YKB går i de här coronatiderna inte att genomföra och risken hade funnits att förare inte längre haft tillstånd att köra. EU-kommissionen har givit möjligheter till Sverige och övriga länder att ge dispenser på giltighetstider på yrkeskompetensbevis som går ut mellan 1 mars fram till 31 augusti och att giltighetstiden kan förlängas med 6 månader. Tyvärr använde inte regeringen kommissionens förslag fullt ut utan nöjde sig med att låta det gälla i Sverige de som går ut mellan 1 mars och 30 maj. Regeringen borde ha gått på kommissionens möjligheter och inte missgynnat svenska åkerier. Fru talman, en annan fråga som blir tydlig i dessa tider är vikten av att regeringen borde arbeta mycket tidigare med att myndigheter och andra statliga verk ska ta fram distansutbildningar för den här typen av utbildningar. Det hade underlättat för yrkesförarna om det redan idag funnits bättre möjligheter att genomföra YKB-utbildningarna digitalt. Det hade underlättat oavsett om det är kristid eller inte. Regeringen behöver omgående börja arbeta med frågan om digitala utbildningar så att de här kan finnas på plats inom en snar framtid. Det är något som vi påpekar i vår gemensamma reservation tillsammans med Kristdemokraterna. Fru talman, det är viktigt att vi underlättar för vår åkerinäring så att transporter kan fungera under dessa kristider. Att varor kan komma fram till våra affärer och företag. Transporterna blir än mer viktiga i dessa tider då många undviker att resa till affärerna och är fast i karantän. Också behöver leveranser ända hem till sin bostad. Fru talman, avslutningsvis så vill jag yrka bifall till reservation nummer 2. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa talare är Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Tack för ordet, fru talman. Och jag vill börja med att yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation. Fru talman, för varje förare i tung yrkesmässig trafik krävs ett giltigt YKB, yrkeskompetensbevis. För persontransporter börjar den nya lagen gälla den 10 september 2008. Och för godstransporter kom det året efter, den 10 september 2009. Den första perioden som var en övergångsperiod hade då en tidsram på 7 år. Och det betyder att många förare ur den första gruppen som genomgick YKB går ut under den här kommande sommaren. Då gäller alltså inte deras YKB såvida inte de har kunnat förnya samtliga delkurser. Fru talman, just nu är hela vårt samhälle påverkat av coronakrisen. Och våra transporter är viktigare än någonsin för att säkerställa viktiga samhällsfunktioner.
Men nu riskerar många förare att parkeras för att de inte har kunnat genomföra samtliga delkurser innan deras YKB går ut. De förare som berörs har både C och D på sina körkort. Och jag pratar nästan dagligen med åkeriägare eller förare som inte hittar lämpliga kurser att gå. Så sent som igår ägnade jag stora delar av kvällen till samtal med åkerier i just den här situationen. I vilken inbördes ordning delkurserna genomförs kan föraren fritt välja. Det viktiga är att samtliga moment sker under femårsperioden. När sista delkursen är genomförd utfärdas ett nytt YKB för de kommande 5 åren. Och det är här problemen uppstår under rådande pandemi. Föraren riskerar att hindras i sin viktiga yrkesutövning på grund av att de inte finner den sista och nödvändiga delkursen innan tiden löper ut. Utbildare ställer in kurstillfällen på grund av den pågående coronapandemin, vilket innebär att antalet tillgängliga kursplatser begränsas. Men många åkeriägare väljer också att inte skicka sina förare på utbildning på grund av smittorisken, och de vill helt enkelt inte riskera att förarna drabbas av den här sjukdomen. För utbildare innebär det att kurserna måste ske i lokaler med särskilt stora utrymmen för att kursdeltagarna ska kunna sitta med trygga avstånd mellan sig. I annat fall skickar inte åkerierna sina förare på kurs. Folkhälsomyndighetens rekommendation om max 2 timmars bilresa från hemmet är ytterligare en faktor som påverkar situationen. Och det föreligger därför en stor risk att många förare inte hinner genomföra sina sista kurser innan tiden löper ut. Regeringen har säkerligen haft goda ambitioner att nå en lösning under den här situationen som råder. Men förslaget är otydligt. Eller som en av remissinstanserna uttrycker det, lagtekniska konstruktionen är svårtydd. Vi har en situation där kurstillfällen för YKB ställs in eller arbetsgivare som inte skickar sina anställda till kursplatserna på grund av smittorisken. Problemet är likartat över hela Europa, och därför har EU-kommissionen också lagt ett förslag som är mer långtgående än regeringsproposition. I KOM 2020-176 föreslås att undantagsperioden löper från den 1 mars till den 31 augusti 2020. Och vi behöver det undantaget på plats så fort som möjligt. Regeringen har säkerligen haft ambitionen att lösa problemet för branschen, men man har inte tagit steget fullt ut. Sverigedemokraterna anser att det vore bra för branschen med ett tydligt tidsperspektiv. I propositionen står det enbart att regeringen får meddela föreskrifter om förlängd giltighetstid. Det finns således inget tydligt besked till alla de som väntar på ett sådant. En förlängning påverkar inte trafiksäkerhet eller andra viktiga mål med YKB, eftersom det redan är yrkesverksamma förare som berörs av undantaget. Tack för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Covid-19 har drabbat Sverige på ett fruktansvärt sätt, vilket har resulterat i att över 4 000 har gått bort. Vårdpersonalen jobbar dygnet runt för att stoppa virusets härjningar, samtidigt som vi har en vårdkris orsakad av covid-19, så har vi också en ny ekonomisk kris att hantera. Minskade medborgerlig rörlighet och minskad handel har skapat stora ekonomiska problem, vilket vi alla försöker att hantera via olika former av omställningsstöd. Och jag tror det är viktigt att man just kallar det omställningsstöd, för det här kommer nog ta en tid. Samtidigt har virusets utspridning gjort att det har blivit svårare för transporthuvudmännen att genomföra de utbildningar som behövs för att chaufförer ska kunna uppgradera sina yrkesbevis. Vi har således 2 kriser. Vi har en vårdkris, en vårdproblematik, och vi har en ekonomisk problematik, och vi måste hantera dem båda. Fru talman, utskottet ställer sig bakom regeringens förslag till ändring i lagen om yrkesförarkompetens. Genom ändringen införs ett bemyndigande för regeringen att meddela föreskrifter om en förlänglig giltighetstid för yrkeskompetensbevis och om vissa undantag från lagen. Och det här ska börja gälla från 1 juni 2020.
Från kristdemokratiskt håll står vi bakom detta, även om vi anser och har lyft fram att regeringen bör arbeta för att detta undantag så att säga har möjlighet att vara rätt så långt. Men vi står bakom förslaget i den delen. Fru talman, vi är således i grunden positiva till förslaget i regeringens proposition, men vi vill samtidigt peka på behovet för företag som utfärdar olika former av certifikat, licenser och tillstånd att få genomföra de utbildningar som behövs för att upprätthålla certifikat, licenser och tillstånd på distans. Vi anser att det är en fördel med distansförfarande där att utbildningsanordna förutsättningar att upprätthålla sin verksamhet då kan säkerställas, och vi menar därmed kommer att gå att komma ur den nuvarande krisen med en bibehållen struktur av anordnare av utbildningar. Vi vill ha ökad möjlighet till distansutbildning, och vi vill därför se att regeringen skyndsamt utreder förutsättningar för att öka möjligheterna till distansutbildning när det gäller certifikat, licenser och tillstånd som rör yrkeskompetensbevisen. Vi menar också på att distansutbildning har med hälsan att göra. Det gör att man kan göra sin utbildning samtidigt som vi inte behöver träffa varandra, vilket är ett av skälen till att vi just nu stänger ner. Så att för oss är det just de här dubbla bitarna. Vi har en vårdsituation påverkad av sjukdomen, men vi har också praktiska frågor där transporter måste fungera, och det här måste vi kunna hantera samtidigt. Fru talman, från kristdemokratiskt håll yrkar vi bifall till den kristdemokratiska och moderata reservationen, reservation nummer 2. Tack för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Therese Lindberg, Socialdemokraterna. Fru talman, för nästan 4 månader sedan så upptäcktes det första fallet av covid-19 i Sverige. Och sedan dess har ju hela vårt samhälle ställts om. Många har blivit sjuka. Många har blivit friska. Somliga har avlidit och andra har överlevt. Ingen har hittills gått oberörd, och över hela världen befinner vi oss i en svår situation. Och det är ju såklart påtagligt i allra högsta grad även i vårt land. Och även här i Sveriges riksdag, och även i de ärenden vi nu behandlar. Fru talman, det här ärendet handlar ju om just det. Det är regeringens proposition om förlängd giltighetstid för yrkeskompetens. Och är helt beroende av den situation som är föranledd av covid-19. Och behovet om att vi ska kunna säkerställa att åtgärder vidtas för att minska smittspridningen av viruset för att kunna upprätthålla samhällsviktiga funktioner som annars skulle kunna få konsekvenser för människors liv och hälsa. För att få utföra gods- och persontransporter så ska föraren ha ett yrkeskompetensbevis. Och det är såklart en samhällelig garant för att tillse att förare som utför transporter också ska ha den grundläggande kompetens och den fortbildning som krävs enligt lagen om yrkesförarkompetens. Och det handlar om kunskaper kring säkerhetsbestämmelser, rationell körning, optimering av bränsleförbrukning, bestämmelser för yrkestrafiken, trafiksäkerhet, hälsa, service, transportlogistik och så vidare. Och ett sånt här bevis är giltigt i 5 år, och efter det så ska det också kontinuerligt uppdateras genom fortbildning och förnyad giltighetstid. Och vad den här propositionen handlar om, det är ju att vi tillfälligt frångår den här regeln på 5 år, och att vi då, att man ska kunna förlänga giltighetstiden under hösten här för att tillse att människor inte behöver helt enkelt träffas i den utsträckning som man annars behöver göras i form av utbildning. Och den här propositionen tar sikte på yrkeskompetensbevis som löper ut från den 1 mars till den sista november. Och därför ställer vi oss frågan till den reservation som Sverigedemokraterna har här. Det finns egentligen ingen meningsskiljaktighet mellan partierna i Sveriges riksdag och regeringen om att vi behöver ha ett fungerande system för att det här ska fungera. Och det är ju olika regler. Det är dels nationella regler, men det är också regler på EU-nivå som här ska synkronisera. Och skulle det så vara, vi hade senast igår infrastrukturministern på trafikutskottet, och han var väldigt tydlig i att finns det
ett behov ifrån branschen om att ytterligare förlänga detta, så kommer det också att göras. Men samtidigt så måste vi också vara medvetna om att det är väldigt, väldigt viktigt, både för att ha en trafiksäker körning och för att, också för trafiksäkerheten och för att lagar och regler ska kunna efterlevas, så att det också finns en kontinuerlig fortbildning. Och i det här sammanhanget vill jag också påminna om att jag ska också lyfta den reservation som Kristdemokraterna och Moderaterna har här. De lyfter frågan om distansutbildningar, och det är förvisso bra, men vi ser inte riktigt att den hör hemma här. Och vi vill också påminna kammaren om att det är bara drygt en månad sedan som vi faktiskt behandlade just propositionen om genomförande av ändringar i yrkesförardirektivet, som då är kopplat till gemensamma EU-regler och som också öppnar upp för just distansutbildningar. Sammanfattningsvis så skulle jag ändå vilja säga att det är glädjande att vi på det stora hela är helt överens om att vi behöver göra allt vi kan för att kunna hantera den pandemi och den rådande situationen som covid-19 har förorsakat. Och vi får väl återkomma om det så att de bestämmelser vi nu behandlar inte är tillräckliga. Då måste vi ta upp dem igen, såklart. Om detta ska inte råda några tvivel. Och jag tror också att vi gemensamt, framförallt kanske vi i trafikutskottet, ska bevaka att i framtiden också att fortbildning och utbildning kan ske på ett effektivt sätt, och där distansutbildning kan vara en sån del. Men jag tror inte heller att man bara kan tillse eller garantera att distansutbildning kan ske när det kommer just till yrkeskompetens och så vidare. För det handlar om flera olika saker och en hel del fysiska moment som man faktiskt ska pröva. Men det är klart att vi alla är angelägna om att det här kan ske på ett bra sätt. Fru talman, slutgiltigen då vill jag yrka bifall till trafikutskottets betänkande och den framlagda propositionen från regeringen. Och jag vill då yrka avslag på samtliga reservationer. Tack så mycket. Tack så mycket, och på anförandet har Thomas Morell, Sverigedemokraterna, och Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, begärt replik. Och vi börjar med Thomas Morell. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och jag vill börja med att svara på det som ledamoten skickat till oss demokrater. Om man läser det här förslaget så framgår det inte några tidsramar på det här undantaget. Den tidsram som finns där är från 1 mars till 31 maj. Men sen så står det då i 13 kapitel 3 paragrafen: regeringen får meddela föreskrifter om förlängd giltighetstid. Regeringen får meddela. Och en förlängning får inte gälla längre än 6 månader. Den situation vi står i just nu är ju besvärlig för många åkerier. Jag satt och pratade med ett åkeri igår som har en förare som förlorar rätten att köra i mitten av juni. Och det är djurtransportörer. Det betyder alltså att för det här åkeriets del så kan då flera av förarna inte längre utöva sitt yrke. Om inte man kan då ha det här undantaget, om man inte finner en kurs som man kan genomföra då innan den här dagen. Och då bromsar det så här livsmedelsförsörjningen. Och det här är ju bara ett av många åkerier som är i samma situation. Jag frågade Sveriges åkeriföretag i samband med vårt utskottsmöte hur många förare det är som ligger i den här gruppen. Och det är de som har kombinationer med Cesar och David på körkortet. Alltså tung lastbil och så buss. Och då ligger det någonstans mellan 3000 och 5000 förare som är i den här gruppen som måste på något sätt hitta utbildningar eller få möjlighet att göra utbildningen senare, och att det då är ett undantag ifrån den här regeln. Det påverkar inte på något sätt trafiksäkerheten att göra så här, men vi säkerställer att viktiga samhällsfunktioner är fungerande i vårt samhälle. Tack. Tack så mycket. Therese Lindberg, Socialdemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill också tacka Thomas Morell för den beskrivning av de problem som åkerierna och många förare ser framför sig. Det är just det den här propositionen handlar om. Jag ser ingen meningsskiljaktighet. Det viktiga är att vi får fram den här propositionen nu så att vi också kan komma till rätta med de tillfälliga problem som uppstår. Sen kan vi aldrig tulla på trafiksäkerhet eller den delade utbildningen som handlar om och fortbildning som behöver finnas för den här yrkesgruppen. Jag tycker att yrkeskompetensbeviset är
är viktigt, och det är viktigt att den fortbildning också sker. Så att jag tror inte att vi ska ta för långtgående uppskjutningar, för det kommer kunna ge framtida problem, utan så fort det är möjligt så ska ju de här utbildningarna kunna påbörjas igen. Och då behöver vi ha liksom en fingertoppskänslighet här. Och sen är det ju också så att det är olika regler som harmoniserar med varandra. Så det är ju dels vår egen nationella lagstiftning och sen har vi EU-regler på det. Men det viktiga är ju att vi faktiskt fattar det här beslutet idag. Sen får vi gemensamt bevaka de här frågorna, och där också var ju ministern igår på vårt utskottet väldigt, väldigt tydlig med den öppenheten, att om vi ser de behoven så ska de naturligtvis till. Men om vi bara skjuter på och liksom inte är medvetna om att det skapar framtida problem, eftersom det är väldigt många som ska förnya sina yrkeskompetensbevis samtidigt om vi skjuter på det under väldigt lång tid. Men så länge det handlar om smittspridning så är det klart att och människors liv och säkerhet, så behöver ju så är det självklart. Så att jag ser ingen meningsskiljaktighet här, utan jag tycker snarare att det är liksom att gå lite ut över gränsen. Vi behöver få fram de här besluten, vi behöver få fram dem snabbt så att vi också kan agera på det sätt som behövs så att transporterna ska fungera i Sverige. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack för svaret. Vi har ingen meningsskiljaktighet i den här propositionen. Vad vi eftersökte var ett tydligare tidsperspektiv så att branschen vet vad man har att gå efter. När det gäller distansutbildning så togs faktiskt den föreskriften här nu. Och den gäller från den 23 maj, så att 12 timmar utav utbildningens totala 35 då, som fortbildningen är, kan genomföras på distans. Så att det kommer att gå att göra vissa moment på distans, eller på distans i det nya regelverk som gäller. Det kommer att underlätta. Men det finns också moment i utbildningen som måste göras på plats. Bland annat hjärt-lungräddning, hjärtstartare, det här med rationell körning och så vidare. Jag själv utbildar på YKB och har gjort sedan lagen infördes. Och är väl medveten om vad som måste göras och inte göras. Men det hade varit bra om man fått en tydlig tidsram och ett tydligt så här perspektiv på det här. Och jag tror inte det kommer att räcka. Inte ens det förslaget som ligger i EU. För man kommer att få förlänga detta om den här sjukdomen pågår under längre tid. Så att det här kommer att skapa bekymmer framgent. Men jag känner ingen oro att det på något sätt skulle påverka trafiksäkerheten negativt. Vi pratar om fortbildning. Det är förare som har varit yrkesaktiva i minst 5 år. Den stora merparten har varit aktiva i yrket i 30 år. Så det här utgör inte någon fara för allmänheten eller andra trafikanter. Utan utbildningar ska genomföras, men vi tar det längre fram. Och det hade varit bra om vi hade fått ett tydligt tidsperspektiv. Och det var det som vår motion gick ut på. Tack. Tack så mycket. Therese Lindberg, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack så mycket, tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, Thomas Morell. Jag ser fortfarande inga riktiga meningsskiljaktigheter här, det viktiga är att vi får fram de här ärendena, och jag nämnde också problemet med just distansutbildningar, precis som det du tar upp i din replik här kring distans, att allt kan inte göras på distans utan delar av det, och att vi har öppnat upp för det. Det var ju genom beslut här i riksdagen, så att det är inget nytt, och det är alldeles nyligen dessutom, så att det pågår ju förändringar här. Sen kunde ju kanske räkna med att vi skulle få en pandemi som kommer emellan. Så, men det viktiga är ju att vi gör det vi kan här och nu, vilket vi också kommer att göra genom fattade beslutet vi har att besluta om i eftermiddag. Både persontransporterna och godstrafiken kan fortgå och fungera trots att vi har en rådande pandemi. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte går till Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för ordet. Jag vill börja med att säga att jag delar egentligen Therese Lindbergs argumentation. Alltså, den proposition vi har nu, den tar i första hand, eller den handlar ju om ett undantag. Vi delar den till fullo, och det är bland annat därför vi har också ställt oss bakom den. När det gäller tidsspannet så har vi förståelse för den uppfattning Sverigedemokraterna lyfter fram.
Men vi har själva valt att ställa oss bakom propositionen. Och jag vill också bekräfta det som ledamoten Therese Lindberg lyfter fram, nämligen att ministern är väldigt tydlig med att finns det fler behov så är regeringen beredd att titta på det. Det tycker vi från kristdemokratiskt håll är väldigt viktigt. Det är en viktig signal från regeringen. Därför det kan vara så illa att det här inte är, har klingat av i höst. Så att i de delarna så känner jag mig trygg och har agerat i det. När det gäller distansutbildningen som då är det vi lyfter in i våran motion, så hänger det ihop med att när vi har träffat transportföretagare i olika delar av landet och även när vi har pratat med deras olika organisationer, så lyfter man fram att man önskar en dubbelstrategi. Man önskar dels det vi idag kommer ta beslut om, nämligen ett undantag. Det löser så att säga ett akut problem. Men man ser också behovet av att kunna utbilda, för det kommer faktiskt en dag efter corona. Och ju fler man kan få som då har gjort sina utbildningar på distans, då löser ju det också. Alltså, ju fler som klarar det på distans, desto mindre behöver använda undantaget. Så alltså, de själva signalerar att det här vore en bra dörr att öppna. Och det är ju därför vi då i motionen lyfter fram detta, och vi lyfter också fram det i meningen att regeringen borde ta mer initiativ till detta. Så att det är helt korrekt att det på ett sätt är en dubbel strategi, men vi efterfrågar just den dubbla strategin. Tack fru talman. Tack så mycket, Therese Lindberg, varsågod. Ja, tack så mycket fru talman, och jag instämmer ju i det du säger, Magnus Jakobsson. Men dilemmat är ju att det hör inte riktigt hemma här, och vi har ju dessutom ganska nyligen, alltså det är ju bara en månad sedan som vi hade den här frågan uppe som också öppnar upp för distansutbildningar, och jag välkomnar verkligen det. Vi var också eniga i den, det föranlågs inte någon debatt ens i kammaren kring frågan. Den liksom var ett transportärende skulle man nästan kunna säga, där vi har varit helt överens. Och det handlar om harmonisering av EU-regler, så att det här är också regler som kommer att gälla över hela Europa, och det är jättebra, men hela utbildningen kan per definition inte, och den fortbildning som behöver göras kan inte ske på distans. Men jag, det är klart, såklart att jag, precis som du, välkomnar distansmomenten. Men det som inte går att göra liksom inom ramen för yrkeskompetensbevisen på distans måste ju också fortsättningsvis göra fysiskt. Och det är egentligen det här ärendet handlar om. Det handlar inte om att ersätta någonting med distansutbildningar, utan det handlar om att i de fall där fysiska utbildning inte bör ske av hänsyn till människors hälsa och till människors liv, så ska det inte göras. Så att i sak, nej, vi överensstämmer liksom och håller helt med om att distansutbildning är viktig, men det hör inte hemma här. Vi har redan behandlat det, och jag hoppas att vi gemensamt också kan följa att vi hittar bra lösningar på det här området. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, varsågod. Ja, fru talman, detta kan ju låta lite grann som en strid om påvens skägg, och till viss del är det nog det, därför att vi är i sak väldigt överens. Och det är helt korrekt i ledamoten Therese Lindberg redovisar för att vi har haft processer här i riksdagen tidigare. Vi har egentligen inte ens diskuterat, för vi var väldigt överens. Det är inte det som vi lyfter fram, utan för oss är det ju så här att coronasituationen har ju satt oss alla i ett läge där vi, alltså jag är jägare, det är en väldig skillnad att skjuta på ett stillastående mål och skjuta på ett rörligt mål. Och just nu befinner vi oss i jakten på det rörliga målet. Det är svårare, det kräver ett visst handlag, och det kräver att man är beredd att parera över tid så att säga. Och det är ju det vi försöker signalera med motionen, att ju mer man kan göra på distans, desto färre träffar varandra, desto fler kan komma längre fram i sina utbildningar. Och det är den signalen vi vill skicka ännu en gång, därför att vi rör oss mot ett rörligt mål. Alltså en sjukdom som vi inte riktigt har full koll på. Och i sak så tror jag egentligen, för det tror också åhöraren hör, så är vi väldigt överens. Alltså vi har ju yrkat bifall till själva propositionen, och så lyfter vi fram behovet av mer distans. Därför det är en rörlig materia, det är en situation vi inte har varit med om innan. Jag har respekt för de beslut som är tagna. Och även här vill jag lyfta fram att jag faktiskt uppfattar det som att regeringen nästan är lite mjukare än vad jag uppfattar Socialdemokraterna i riksdagen. För att även här signalerar ministern att man måste inom EU se vad som kan göras. Alltså så jag upplever egentligen att det finns en positiv signal, men vi står ändå fast vid vårt yrkande. Tack fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Therese Lindberg, Socialdemokraterna.
Ja, tack så mycket, fru talman. Det pågår ju otroligt mycket just nu. Jag kan bara dra en parallell till min egen. Ett av mina barn som går sista året på gymnasiet och går just en yrkesutbildning. Och där har man ersatt väldigt mycket med distansutbildning. Och jag tror att det här kommer få följdverkningar på väldigt många sätt. Men det finns ju moment som inte går att göra i en yrkesutbildning. Alltså det handlar om säkerhet, det handlar om fysisk träning, det handlar om att veta vad man ska göra i en viss situation. För att kunna upprätthålla säkerhet, för att kunna förebygga olyckor och för att också kunna hantera en eventuell olycka. Så att allt kan inte ersättas, men det pågår så otroligt mycket. Och vi har redan öppnat upp för distansutbildningar, så jag ser det lite som kaka på kaka här. Men det känns ändå skönt att höra från Magnus Jakobsson och Kristdemokraterna att vi på det stora hela är överens. Så låt oss fortsätta följa den här frågan, för att den är otroligt viktig, tycker såklart även vi socialdemokrater. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat, och det finns inga fler talare anmälda till trafikutskottet.